Jaja. Oj, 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 det här är nog kekko och grejer. Jaha, just det. Det är meningen nu att vi ska kytta på lite övning. Inomhusövning och allting. Det kommer att bli intressant. Det är väl det ord som man ska använda i såna här tillfällen. Jo. En midsommarnattsdröm. Fritt efter William Shakespeare. Alltså, Shakespeare är väl inte sånt här alltid. Jag måste nog kontrollera med den där, vad han nu sen heter. Svenskin. Bobo. Bobo det svensk. Varsågod börja när ni vill, från och med nu. Allt som jag känner och allt jag förstår. Jaha, nu övar de här. Det här är nog så här nya människor som jag måste hålla lite koll på här. Det är liksom fyra ungdomar och en sån där riktig gamling. Riktigt åldring kan man nästan kalla henne för. Men de andra tre här verkar vara helt intressanta typer. Det finns ju några såna varje gång. Och det är ju de som är intressantast för gamylerna, så de är ju bara amatörer. Och de andra är liksom inte ännu amatörer, utan blir amatörer vid något tillfälle. Ge dig nu, Hermia. Och du, Lysander, Hermia är min fest med. Vi ska gifta oss. Nej, så ni bara säger också, så ni går fast i så rakastan. Sen när vi får ut dit i skogen så måste ni nog fånga upp dem och strypa dem. Jag menar, intervjua dem. Intervjua dem. Och Pyramus, min älskling så kär, det är jag Tisbe som står här. Du har snälasonen, du ska spela Pyramus. Och snygg ska spela Tisbe, och inte någon annan. Det står här och då ska det vara så! Ja, men jag tänker i alla fall inte pussas med dig på sen flera gånger. Snyggen spelar någon, och så finns det någon i pjäsen som heter Snygg. Men vem är det som spelar Snyggen om Snyggen är på scen och spelar någon annan? Är det liksom, hur funkar det här? Det här. Det är liksom många lager. Det är som en burtorta, bröllopstorta heter det. Aj, aj, aj. Jag föredrar rulltorta, drömtorta. Aj, aj, aj. Kom här, brott ner hit! Nej, det går ju inte. Åh, men de ska ju ha fest här ikväll och... Jag tror att de hoppar en sida här nu, alltså. Det här är inte... Ni kan inte replikerna, hörni. Ta det på nytt. Skål, Bobo. Eftersom jag inte har någon koll överhuvudtaget vad som hände här, så är det bäst liksom att det är liksom Julia. Hon var ju med i fjol och hon vet ju vad hon håller på med. Så om jag fångar upp henne så kan hon säkert förklara vad det här handlar om på riktigt. För att hon var ju ganska smart eftersom hon var med i fjol och nu är hon liksom bakom scenen. Och det är ju lite smartare än att vara framför scenen eller på scenen. Så då måste man ju vara intelligent, så det tycker jag låter helt rätt. Den där katten. Hon bara bråkar. Vad har du gjort? Varje dag. Du vet hur så jag. Jag brukar ligga timmar i kräset och drömma. Om allt vi ska göra. Det är så jävla vackert. Han är kall och bra, va? Hon kan nog bra. Så ja, det är klart. Ingen tur. Nada. Vill få dig att gå dit jag aldrig gått. Vill denna kärna. Det är fantastiskt! Ja, bra jobbat! Woo! Hör upp, du som härskar över alverna i skogen. Han är liksom bra den där rapparen där. Ah, sorry. Ah, se på det där. Se, det där skulle jag klara av jag. Aldrig i livet liksom. Det där är liksom,
Ja, jag liksom tänker att man kan rappa på det där viset. Han är liksom buck. Och han är liksom inte... Han är helt underbar. Han kommer nog liksom lyfta hela pjäsen. Det har jag liksom bekännat. Och han liksom, där springer han igen. Och han bara... Han ser ganska svettig ut. Det måste vara tungt det där. Jag känner för honom. Hej. Varför måste man ropa på någon som håller på och försöker det bästa som man kan? Men en liksom, han kommer med buk. Det är liksom hans fel. Hur ska det kunna vara hans fel att göra allting? Han vill ju bara göra liksom det rätt och på skoj. Och så, jag menar, hur kan man vara sån där elak mot den här bästa karaktären i hela pjäsen? Han är ju så snäll och vänlig och väldigt söt. Han är ju så söt. Men han borde kanske raka sig lite oftare. Det här blir nog bra ännu, det tror jag. Men man måste se hur det ser ut där ute på Raseborg, tror jag. Och då liksom kan man höra lite noggrannare vad de tycker och tänker. För jag tror att de är på väg hem redan och jag sitter kvar här. Så jag ska föra nu, ja. Det spökar på Raseborg. Better call. Chasing the dead. Awesome. Jag är inte medlem.